Det var ett tag sedan. Jag har, tagit lite lugnt, inte varit jätteaktiv. Jag behövde en liten paus från alla sociala medier och mina egna små måsten i huvudet. Men jag kände att den här uppdateringen, den tyckte i alla fall jag var värd att filma. Det är onsdag den 12 augusti. Och idag ska vi se om vi ska läsa här som brukar göra nyheterna. Det är två olika grejer som har, eller tre faktiskt, ser jag här nu. Som har kommit upp lite snabbt. En kan jag bara förklara lite snabbt vad det var faktiskt. Ska vi se, löser det här. Jag ser här, kommande ändringar i chatten. Det är, de har lanserat en ny ändring i chattfiltret. Ni har ju märkt att kanske att väldigt många blir chattbannade, att det blir hashtaggar till man skriver och så vidare. Och det har vi haft problem med länge nu. Och nu har de på en av sina servrar i Storbritannien, Cupcake Valley, kör de nu ett test och ser hur det här ska funka. Och då kommer de helt enkelt att testa ett annat filter så att innan det kommer in i chatten och blir hashtaggat så kommer det komma upp att du har skrivit fel från början. Så då får du rätta till det och sen kan du skicka in det i chatten så att det inte blir massa hashtags i hela chatten så, och ingen förstår. Så jag ska testa det och se hur det funkar. Där. Och jag förstår att de gör det på en server så att det inte blir total kaos överallt. Vi får hoppas på det bästa. Sen här han inte gör det här. Marvari mod, det är ju dessa hästarna som kommit då. Hej Starfem, det är dags att välkomna ännu en underbar hästras in i våra hjärtan. Den unika Marvarin har anlänt till Djurvik. Marvaris överallt. Den vackra Marvari-hästen härstammar från Indien och är känd världen över för sina speciella öron. Hästens öron är svängda så att toppen på dem möts över hästens hjässa, alltså huvud. Vilket är så unikt att det bara syns hos Marvarin och dess nära släktingar. Åh, herregud. Kathiavarin. Ja, jag sa det rätt. Denna ovanliga häst är känd som Indiens nationalhäst och finns i alla olika sorts färger. Hästens päls är ofta nästan lika glansig som akaltäckhästarna. Marvarin är väldigt mångsidig och används idag i många olika hästsporter. Ja, den nya hästrasen är då Marvarin. Vi hittar den i Fort Pinta och vi en häst i Fort Pinta och tre vid stallet Gyllenbladen. Kostar 950, var man nästan beredd på. Du kan köpa hästen från level 1, den är Fort Pinta. Och det resterande i gård så från level 12. Men det är ju, alltså, det måste ju vara en högre level att komma in i gård. Så det ska den göra ingenting. Inga rykten behövs. Och det finns leverfux, en palomino, en brun och en tigrerad. Något annat unikt man borde veta. Marvarin har två unika manstilar. En med lång, sagolik man och en med en kort stubbman. Okej. Den har också en helt egen rörelse. Om du klickar på mellanslag då hästen står still kommer den utföra en elegant bugning. Det är dock inte allt. Det är ett orientaliska tränset. Den jovikiska marvarhästen kan ha på sig ett väldigt speciellt typ av träns. Det orientaliska tränset. Detta juvelprydda träns är inspirerat av huvudlagen från Mellanöstern. Jag sa det så. I en jovikisk anda. Du kan köpa detta unika träns tillgängligt i flera olika färger från Global Store
och från butiken in till stallet Gyllebladen. För stunden kan enbart Marvarina på sig det. Okej. Okay. Och sen veckans video. Ja, men, ja, okej. Okay. Mm. Ska kolla in det. Ska vi se vad du såg på. Och sen, ja, okej. Okay, det är Starcoins erbjudande då antar jag. Man får 3 olika trends. Om du köper över 1000 då. Så får man 3 olika trends. Okej. Okay. Mm. Köper paket över 1000 Starcoins så får du alla 3 olika trends. Så jag antar att det är 3 trends man kan köpa. Men vi får kika det helt enkelt när vi kommer in i spelet här då. Ja. Här sitter jag på Firefly. Som sagt så har jag inte varit så aktiv. Så ja. Men han är i level 12. Så det är ja, ingen speciell fara. Ska vi se. Jag tänker att vi tar oss till Fort Pinta och kollar på den marvariga hästen först. Jag kommer nu att kolla på hur de ser ut först och främst. Bara spel, alltså hästarna i spelet, vad jag tycker, alltså hur de ser ut. Jag tycker om fina spelet och så vidare. Sen kommer jag till förklara vad jag tycker om själva hästen i sig. Och så vidare. Tänkte jag. Men det ska bli spännande att se de olika färgerna då de kan komma i. Ja, de flesta olika färger står det ju. Och också att det är en. Det är ju inte varje dag man ser en marvarig häst. Då det är Indiens nationalhäst. Jag har faktiskt aldrig sett en marvarig häst i riktigt livet, kan jag säga. Då ska vi se. Här står någon, va? Ja, kolla där. Jag kommer göra så att jag ställer det där och så hoppar jag. Aha, okej. Okay. Där tänkte du stå. Mm. Okej, okay, så detta är det. Ah, vad fint manen. Jag tycker det här ser ut som lite arabhästarna. Om vi säger så. Just med svansen där och så. Men annars så. Se. Ja. Det är grönt. Har den grönt och brunt öga? Vad fint. Hmm. Det kommer ta ett tag för mig att vänja den. De är ju väldigt. Oj. No offense, men det förstår jag mig inte på. Ska man stå rakt framför hästen? Tack så mycket. Nej, för jag hoppar av hästen oftast. För det är lättare att se då. Och för andra att se. Okej, 2 strumpor och en liten strumpa där. Det här är väldigt vanligt att de sätter liksom typ en liten någonstans. Och känner jag nu. Okej. Ja. Och lite extra där. Ah, ja, men fina detaljer. Udda svans skulle jag säga. Men vi har ju som sagt fler att kolla på. Vi går och kikar på de som är. De andra var i gård. I stallet där. Ska vi se om jag hittar det. Jag kommer aldrig ihåg vad det heter. Där. Okay. Ja. Nu ser jag. Hur de här ser ut. Det blir spännande. Så att den där. Om det bara var den som kom så skulle jag inte köpa den. Tror jag.
Oj, här får man flytta ut stackarna. Oj, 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 här var det mycket folk. Jag vill se. Vågar jag ställa mig nästan som jag hittar den igen? Jag ställer den här bredvid de här. Och så hoppar jag. Så. Nu ska vi se. Nu får ni inte springa på mig här. Oj, oj, oj. Okej, här har vi en då. Det blir ett. Nu är det söt. Svart bak, vita fram, en liten prick där. Nu ser jag bruna ögon. Väldigt mycket udda detaljer på bläs och så. Svart man, jag gillar det. Oh, vänta. Ser ni? Nu är inte jag hästexpert. Men nu är hästar brukar ha sån här. Ja. De har lagt till det för de här hästarna. Vad fräckt. I alla fall på den. Okej, nu ska vi se. Sen hade vi en vit här. Ja, det är inte helt vit, men. Ett blått öga. Jag vill se om du har två blå ögon. Ja, den här var ju riktigt sexig. Den gillar jag. Satan, va? Den var gullig. Men det skulle finnas en till, va? Det är förmodligen här alla står. Oh, ja. Det var det. Klickar bara, jag ser inte annars. Upp med huvudet, lilla vän. Ja, men den var också gullig. Vad udda, oj, vad udda det var. Ja. Jag vet inte om det skulle bli den vita kanske. I sådana fall. Är det någon som har köpt hästar redan? Oh, där. Åh, oh, vad fint. Och det är ett av trendsen också. Jättefint. Åh, vad fina de var. Så det är så den går på stället. Okej. Aj, yeah. Okej. Och så bugningen. De hade bråttom nu. Men bugningen var ju riktigt vacker. Där. Nedtrampad. Ja, hon bygger här. Den var, ja. Men.
att springa iväg. Men kanske Peyton kanske visar. Förlåt att jag hoppas inte. Fast det är okej att jag filmar. Men den var ju riktigt fin hästen. Men jag skulle nog gå med den vita faktiskt. Sen är det ju det här problemet som jag inte har med de här hästarna. Hästarna gör inte det här. Nu pratar vi det riktiga livet här. De gör inte det frivilligt riktigt. Utan de blir liksom lite halvbundna. Och så slår de med ett spö, mer eller mindre, eller en pinne eller någonting över manken, samtidigt som de är liksom bundna så att de mer eller mindre tingar hästen till att gå i det här. Det är inte naturligt att göra så. Och där känner jag att det är det som håller mig lite tillbaka. Men sen får man ju tänka att det är ett spel. Det är en fin häst. Åh, vad fin den pukar. Alltså, den bygger jättefint. Det är lite så. Man kan inte... Ja. Den är jättefin. Den gillar jag. Ja. Okej, men ska vi kolla i Global Store och se. Här är de nya. Då är det guldigt. Ja, det var det vita silvriga vi såg på hästen där. Och så är det ett lilaktigt. Och så är det det rödguldiga som vi också såg på den andra hästen där. Så det finns några nya kläder. Nope. Så det är ju de då. Ja. Okej. Då ska vi se. Ja. Nej, men man får helt enkelt tänka så. Vet inte, osäker om jag ska köpa någon av dem. Nu. Den vita gillade jag. Den är lite inne på den bruna här. Jag vet inte, jag var väldigt chockad av att jag inte var så där jättefan av den här. Men... Ja. Ja, så kan det gå i band. Tänker att vi åker till för att pinta en gång till. Och kolla på den. Men jag tror jag kommer vänta lite med att köpa en. Vänta, är det den som är... Är det den som är här? Den. Ja, det är den. Den var ju fin den med. Det är alltid lättare liksom, när man har sett dem. Ja.
det var lite synd att Tencent bara passar på de mästarna. Ja. Så kan det gå. Men jag tackar så mycket för denna videon och att ni har kollat. Och så får vi se. Vem vet, det kanske blir en varje häst. Men inte just precis nu. Får ta hand om mina andra hästar först. Se hur länge jag håller ut. Om jag blir övertalad till, vem vet. Ja. Men ni får ha det så jättebra, så hörs vi en annan gång. Hej då!